Jag heter Alex och jag ska läsa den här boken som heter Salomon, den rostiga spiken. Och det är William Steig som har skrivit den. Salomon var en helt vanlig kanin, utan på ett sätt. När han fick lust kunde han förvandla sig till en rostig spik. Och hur hade han upptäckt att han kunde det? Jo, en dag när han satt på bänken utanför huset och tittade på världen, råkade han klia sig på nosen och vicka på tårna på exakt samma gång. Och simsalabim, så blev han en liten och hårt, så blev han något litet och hårt. Han kunde fortfarande höra fast han inte hade några öron. Och han såg fast han inte hade några ögon. Men han kunde inte lyssna ut vad han hade förvandlats till. Förrän hans mamma kom ut för att sopa på gården. "Vad gör den här rostiga spiken på bänken?" sa hon och slängde honom i soptunnan. Han kunde ju inte ropa, "Mamma, det är jag." Men han hade ju ingenting att ropa med. Det är klart att han blev ängslig. Vad skulle det bli av honom? Skulle han behöva följa med soporna upp till tippen och bli kvar där? "Nej, jag hör inte ihop med det här, med allt det här skräpet," sa han för sig själv. "Jag är ingen spik, jag är en kanin." I samma ögonblick som han tänkte det blev han en kanin. Omtumlad klättrade han upp ur soptunnan och satte sig på marken. Hade det som hände verkligen hänt? Ja, det hade det. Skulle han våga göra om det en gång till? Han vågade. Och han gjorde det om och om igen. Tills han var säker på att han kunde det. När han kliade sig på nosen och vickade på tårna blev han en rostig spik. Och när han tänkte, "Jag är ingen spik, jag är en kanin," så blev han en kanin igen. Hans första tanke var att visa sin familj vilken extraordinär kanin han var. Men sen bestämde han sig för att hålla hemligheten hemlig. Vid kvällsmaten satt pappa, mamma, hans två bröder och hans syster och gnagade i sig kol och morötter som vanligt. Hade någon av dem en aning om vem som egentligen satt vid deras bord? Nej, ingen. Salomon måste le för sig själv. När det blev läggdags kröp han ner under filten och förvandlade sig till en rostig spik. Och när hans mamma kom för att pussa honom godnatt fanns det bara en rostig spik. Och när hans mamma kom för att "Var är du, min son?" ropade hon. "Här i sängen, vad annars?" svarade han och blev sig själv. "Vad är det som pågår här?" mumlade mamma för sig själv när hon gick ner för trapporna. Nästa dag förvånade han vännerna och familjen med att plötsligt och oförklarligt försvinna. Det spelade ingen roll hur mycket de letade. De kunde ändå inte hitta honom. Sen dök den lilla rackaren upp ur ingenstans. Oskyldig som ett litet lamm. Hans farmor var inte ens om att säga: "Jag begriper mig inte på den här ungen. Först är han här, sen är han där, sen är han ingenstans." Salomon var riktigt stolt över att vara orsak till allt uppståndelse. Men efter ett tag tröttnade han på sitt lilla trick och glömde det. Att samla fjärilar blev hans största intresse. Och han blev så bra på att spela fia att han till och med slog sin pappa. En dag under sommarlovet var Salomon ute och jagade fjärilar. Han skulle just fånga en särsynt exemplar när han hörde en hemsk röst morra: "Rör dig inte, fläcken, upp med tassarna!" Salomon blev bestört att han tappade både hoven och fjärilsväskan. Alldeles bakom honom stod en enögd katt och viftade med en kniv. "Tassarna över huvudet, framåt, marsch!" kommenterade katten. Salomon lydde. Medan han marscherade med katten i hälarna slog det honom plötsligt.
att han inte hade lång tid kvar att leva. Inte lång tid kvar att leva. Han började springa för livet. Men han kunde inte fortsätta springa i evighet. Vänta. Det gamla rostiga spiktricket. Skulle det fortfarande fungera? Han slank in bakom ett träd, klädde sig på nosen, vickade på tårna. Och när katten kom rusade efter honom. Fanns ingen salmon där. Ingenting utom lite nedtrampat gräs. En sten och en rostig spik. Att Salomon inte fanns där. Han borde finnas, gjorde katten förbryllad. Han gick runt trädet, först medsols, sen motsols, sen lite hur som helst för att hitta sin kanin. Till slut lommade han iväg. Han undrade om han hade blivit knäpp. Jag är rädda, tänkte Salomon och blev en kanin igen. Men han blev det lite för snabbt. Katten vände sig om en sista gång, fick syn på honom och rusade tillbaka. Stackars Salomon måste snabbt bli en spike precis framför fötterna på sin fiende. Snyggt trick, sa katten och skyndade hem med Salomon i fickan. Gissa vad jag har hittat, frågade han sin fru när han kom inpasserade i vardagsrummet. En liten fet kanin lagom till en delikat stuvning. Ska det här föreställa en fet kanin, sa hon. Är du säker på det, Ambrosius? Ja, Clorinda. Det här är i själva verket ingen spik, utan en kanin. Så fort den slutade att låtsas vara en spik så får vi oss ett skrovmål. Och så berättade han för sin häpna fru vad som han varit med om för konstiga saker den här morgonen. Katterna hade en bur där de förvandlade sina offer. Där de förvarade sina offer tills de skulle ätas upp. Clorinda la in den dyrbara spiken i buren och Ambrosius satte på ett hänglås. Nu var det bara att vänta på Salomons förvandling. Sen skulle han saltas och stoppas i grytan. Det blev sött att suras om att hålla ett öga på buren. Men Salomon visste ju vad han hade i kikan. Han hade inga planer på att bli idiotisk katten. De två idiotiska katternas middag. Han bestämde att han skulle förbli en spik så länge det behövdes. Ambrosius och Clorinda vaktade och väntade. Men när båda två somnat och långsnarkade i rummet intill blev Salomon snabbt sig själv och försökte bryta sig ut ur bilen, ur buren. Det gick inte. De tre långa veckor tappade katterna tålamodet. Clorinda började tro att hennes man misstagit sig. Ambrosius, sa hon till slut. Är du helt och hållet övertygad om att den här lilla plåtbiten verkligen är en kanin? Lilla gumman, sa hon förnärmad. Om jag är en riktig katt, som jag antar att jag är, så är den här spiken en riktig kanin. Bevisa det, sa hon. Hennes misstänksamhet blev för mycket för Ambrosius. Han låste upp buren, grabbade tag i spiken och skrek. Din envisa, enländiga plåtbit, bli en kanin ögonblickligen. Salomon valde att inte bli det. I natt ska det ske, tänkte Salomon. Och så snart katterna hade somnat, sa han det magiska ordet för sig själv. Han sa dem om och om igen. Men varje gång han började svälla upp och bli en kanin igen, satt plankan i vägen. Måste jag sitta fast här tills huset vittrat sönder? Det kan ta 100 år, lever jag fortfarande då, undrade han. Kan spika dö? Dag efter dag gick. För att fördriva tiden började Salomon räkna till 1 miljon, 1 biljon, ända till 1 triljon.
Ibland var världen så vacker att han nöjde sig med att bara vara en mycket liten del av den. Men för det mesta längtade han hem till sin familj. Vad hans stackars föräldrar måste sörja, tänkte han. De visste ju inte vad som hade hänt honom. Så olyckliga det måste vara utan sitt barn. Ambrosius stirrade ofta på honom med avsky. Men Salomon brydde sig inte om det. Det fick honom att känna sig mindre ensam. En gång tittade Clorinda på honom med sådant medlidande att han ville gråta. Men hon tänkte bara på hur synd det var att en sån god middag skulle sitta fastspikad i väggen. En dag spanklerade Ambrosius omkring i trädgården. Han tände sin pipa, slängde tändstickan och innan han visste ordet avfattade torra löven eld och flammorna steg upp mot husväggen. Han slog på elden med sin hatt just när Clorinda kom utrusande och skrek: "Huset brinner upp!" Tillsammans sprang de iväg för att hämta hjälp. När flammorna nådde fram till Salomon kände han sig först febrig och sen, fast han inte kunde höra sig i fläcken, röra sig i fläcken, kände han sig otroligt levande, strålande och mäktig som en solen själv. En hop grannar kom springande och ett hjul. Ett huj langade det vatten från dammen och slängde det mot huset. Men elden envisades med att brinna färdigt. Huset föll samman i ett regn av gnistor och snart återstod inget annat än rykande glöd och kringspridda spikar. En av dem var Salomon. Han hade verkligen njutit av att vara glödhet och nu när kattpaketet gett sig av kändes det skönt att bli sval. Så snart katterna försvunnit blev Salomon kaninen. Äntligen! Han drog ett djupt andetag och gjorde en baklänges kullerbytta. Sen skuttade han hem. Hans bedövande familj hade hittat hoven och fjärilsväskan. Och alla var övertygade om att han hade blivit uppäten av något farligt djur. Det blev nästan för mycket för dem. När Salomon livslevande stormade in i huset efter glada skrik och glädjestjut ville kramarna och pussarna aldrig ta slut. När allt lugnat ner sig berättade Salomon hela historien och avslöjade till sist sin hemlighet. Han förvandlade sig till en rostig spik inför allesammans och sen blev han deras egen Salomon. De bönföll för honom att aldrig mer göra om det, om man inte var absolut tvungen förstås. Tack för att ni tittade.